Det inledande stycket kommer i år vara likt förra året av en svensk tonsättare. Och det är i år av Kurt Atterberg som vi spelade musik av för 2 år sedan. Då spelade vi hans sinfonia för stråkar. Och i år kommer vi spela hans intermezzo som inleds med en långsam marsch, väldigt brett med hela stråkorkestern. Och sen så kommer en kortare långsam sats med väldigt stort uttryck för att sedan rundas av med samma marsch en gång till. Och för 2 år sedan då när vi spelade hans sinfonia för stråkar så var det väldigt uppskattat av både orkester och publik. Så jag tror det blir ett kärt återseende även i år.